Jag heter Roger Höglund. Jag är IT- och kommunikationsdirektör här i Huddinge. Jag blev ombedd att öppna upp den här viktiga konferensen. Och som jag har förstått det hela så är det här ett område som är ganska nytt för många. Och det finns ett stort intresse att fördjupa sig. Och jag tror att programmet idag kommer ge väldigt mycket för många av er. Men det är också kul att berätta lite grann om platsen som ni faktiskt är på, Huddinge. Är det någon som bor i kommunen? Ja, titta. Några stycken. Ja, då vet ju ni ungefär. Men många känner ju inte till Huddinge. Och den här bilden här uppe, det är faktiskt från ett hus i Flemingsberg, studentskrapan. Vi håller på och bygger oerhört mycket i Huddinge kommun. I och för sig, många kommuner gör ju det. Men just Flemingsberg är ett sådant här starkt tillväxtområde. Men jag berättar lite grann om kommunen inledningsvis. Och sen kommer in på lite mer detaljerade saker. Men då har ni en aning om vilken kommun ni i alla fall befinner er i. Det här är våran säljpitch kan man säga, när vi marknadsför kommunen eller hur vi, när vi presenterar oss så för externa intressenter. Huddinge är kan man säga en naturkommun. Vi är till ytan ganska stor. Det finns, jag vet inte hur många naturreservat, det är 17 naturreservat i kommunen. Och vi marknadsför oss egentligen väldigt starkt som att vi är nära Stockholm, men det finns också mycket som händer i kommunen. Men en fantastiskt tillgänglig natur. Så friluftsliv i Huddinge, det är någonting som vi är stolta över och som vi säljer. Och det här är från Orlången. Vår vision tycker jag är spännande att ändå nämna. För det kanske ändå tangerar det här lite grann. Vi vill vara tidigt ute. Vi vill ha en ledande position i länet. Men vår vision är ju att vara en av de tre mest populära kommunerna i Stockholms län. Att bo, besöka och verka i. Så det är liksom vår ambition. Man kan säga så här att vi har en liten bild för det här, det är den här pallplatsen. Oavsett vad vi ska jobba med i Huddinge kommun, om det är skolans resultat eller om det är snöröjning eller om det är IT-relaterad verksamhet, så vill vi vara på pallplatsen. Det är vår målbild för vår verksamhet. Den funkar ganska bra skulle jag vilja säga. Och vi mäter oss ganska ofta mot hur vi ligger till just i länet. Ibland får jag frågan, ja, men vilken plats ligger ni på då? Och jag har försökt göra en väldigt, väldigt komplicerad ekvation. Det går inte. Det finns en tidning som heter Fokus. De gör en sån här mätning varje år på Västerbo. Har ni sett den någon gång? Där brukar Huddinge hamna någonstans. Ni vet, det är 26 kommuner i Stockholms län. Vi brukar hamna runt 13-14 plats där. Så där måste vi jobba på lite grann. Men i många avseenden så ligger vi faktiskt på pallplats. Till exempel årets friluftskommun, årets naturkommun. Och kanske inom det här området också skulle jag nog säga att Huddinge är ledande. Så att det är en spännande kommun att jobba i. Ett problem som vi har i Huddinge, det är själva geografin. Som jag nämnde så är Huddinge till ytan ganska stort. Och många av de platserna och orterna som vi har i kommunen är inte direkt kopplade till kommunen. Så det är ett av mitt uppdrag faktiskt, eller ett av mina uppdrag att försöka koppla ihop. Om man tar till exempel Flemingsberg, som är södra Stockholms starkaste växande stadskärna. Det är väldigt få som kopplar ihop det med Huddinge. Och det är ett problem för oss. Samma sak i Kungens kurva. Många tror att det är Stockholms stad. Men det är det inte, det är Huddinge. Och sen har vi andra spännande ställen. Vi har Flottsbrobacken, Stockholms högsta skidbacke. Ligger också i Huddinge och så vidare. Så det är ett uppdrag som jag har att försöka koppla ihop kommunikationen kring själva begreppet Huddinge. Men det är en stor kommun och många spännande platser att vara på. Så. Nu befinner vi oss i Huddinge centrum. Då. Ja, vi är 107 000 invånare. Ligger i runda slängar på 13-14 plats i landet i storlek då, befolkningsmässigt. Så. Och det går ju väldigt snabbt för många kommuner. Det är tillväxt överallt. Men det är en stor kommun. Det är bara Stockholms stad som är här i länet och större än Huddinge. Vi har ju några kommuner som är på G. Både Botkyrka och Nacka växer ju väldigt mycket. Tittar vi framåt här så om det här håller i sig, vi vet ju inte hur det går med konjunktur och sådana saker. Men jag skulle nog säga att vi kan räkna med att det är ungefär 150 000 invånare här. Om inte så avlägsen framtid. Och det påverkar naturligtvis hela den kommunala verksamheten. Det påverkar det här som vi gör i det här rummet. Alltså det handlar om hur vi möter våra invånare. Hur vi kan hantera våra digitala tjänster på ett smartare sätt. Det är mycket snack nu om att den offentliga sektorn inte riktigt har finansiering. Har inte riktigt råd
att göra allting som krävs för att möta befolkningsutvecklingen. Och då kommer den här typen av initiativ i fokus. Det är jätteviktigt att vi har smarta arbetsverktyg och att vi kan möta våra invånare, men också jobba internt på ett effektivt sätt. Oerhört viktigt. Vi kommer inte klara det här uppdraget annars. Ja. En liten kul, jag hittade en bild här. Jag vet inte hur många av er som kommer i kontakt med samhällsbyggnad till vardags. Är det någon som gör det? Anders Abel, du gör det. Jag förstår det. Nej, men vi har tittat lite grann på när en kommun växer. Det här, jag tycker att man kan ha med sig det lite grann. För det har ändå viss betydelse för förståelsen av våra tjänster och annat. Och det här är ju inte som det kommer bli exakt i verkligheten. Men vi ska alltså bygga 20 000 lägenheter eller bostäder inom, ja, vad handlar om, 10-15 år. Och då får man den här effekten. Vi ska alltså se till att det kommer hit 122 butiker. 3 gymnasieskolor ska in i kommunen. 75 barer, restauranger, kaféer, bibliotek, 5 stycken, 35 förskolor. Då kan ni ju tänka liksom, när vi redan idag har lite svårt att få in personal till förskolorna, vilka utmaningar det här innebär och så vidare. Visst är det spännande att se. Och det här har ju också, då, också bäring, som jag sa, på det som vi gör här egentligen. För att, okej, det är en bredare fråga med digitalisering och hur vi jobbar smart tillsammans, hur man jobbar ihop med system och så vidare. Men allt hänger ihop, tänker jag. Vi måste alla jobba med smarta arbetssätt. Och det här som vi pratar om idag tycker jag är ett bra exempel på smarta arbetssätt. Göra det enklare för alla. Förtjänar att nämnas, tycker jag också lite grann, det är vem som finns här i kommunen. Huddinge är en av landets yngsta, får man säga så, kommuner. Det finns bara, jag tror att Sigtuna har en lite yngre snittålder på befolkningen så. Men Huddinge är en riktig barnfamiljs kommun. Det är jättemånga barnfamiljer som flyttar hit, föds många barn och så vidare. Och det ställer ju också krav naturligtvis på den kommunala servicen i den lägre åldrarna. Nej, men det här är spännande, tycker jag, om det här med att vi är så en ung befolkning, för det gör också att det är lättare, skulle jag säga, att komma ut med nya tjänster. Och det är också lättare att implementera nya arbetssätt i organisationen, som kanske delvis har att göra med det vi ska prata om här idag. Så det är en fördel för Huddinge. Men sen har vi också en mångkulturell befolkning. Jag har ju själv bott i Stockholm hela mitt liv nästan, har bott på norrort och västerort och söderort. Och jag tycker Huddinge är lite kul så där, för att om man tänker Täby till exempel, där jag bott i många år, har inte samma bebyggnadsstruktur. Här i Huddinge kan man till exempel ta en promenad bortåt, vad ska vi säga, Vistaberg här. Då kan man se röda små hus, här traditionella. Så kommer ett marmorpalats, okej. Okay. Ja, och så går man vidare. Alltså det är en väldigt varierad struktur i kommunen. En väldigt spännande kommun så. Och det gör oss lite speciella, tycker jag, att det är den här öppenheten. Vi har 45 000 arbetstillfällen i kommunen. Jag ska inte gå in jättedjupt på det så, men det är ändå kul att känna till. Och jag kommer in lite grann på det här med detaljhandel och så vidare. Den största arbetsgivaren är ju då Karolinska Huddinge. Det som alla till vardags kallar Huddinge sjukhus. Det som gör att folk går av i Huddinge station istället för Flemingsberg station där Karolinska ligger. Det är ett pedagogiskt problem som jag försöker jobba med faktiskt. Jag tycker det kan få heta Huddinge centrum här möjligtvis då. Men det är alltså, det är rätt många. Sen kommer ju faktiskt kommunen med rätt många anställda. Och sen så har vi IKEA, Södertörn och Delicato, de som gör dammsugarna, vet ni. Ska vi prata lite grann Flemingsberg också? Det är bra liksom att känna till, tycker jag. Det här är ju södra Stockholms och kanske Stockholmsregionens viktigaste noder som nu utvecklas. Tittar vi kanske 15 år fram, det är nästan overkligt, men vi pratar en stad med 70 000 invånare. Det kommer hända oerhört mycket här, och det växer, hela det akademiska centret växer. Men det som är spännande just nu i Flemingsberg är bostadsbyggandet.
Så nu byggs det ju bostäder, både hyresrätter och bostadsrätter. Så det kommer bli en egen liten stad. Jag tror det kommer på sikt växa ihop med Huddinge centrum på lite längre sikt. Så det är stora saker vi pratar om. Så att glöm inte bort Flemingsberg. Kungens kurva är ett annat så här område som är, som ändå tycker jag är förtjänar att nämnas här. Alltså 30 miljoner besökare, största besöksstället egentligen i Skandinavien. Det är en jätteplats och lite utmanad av Mall of Scandinavia och Barkarbystaden och sådär. Men Kungens kurva är fortfarande störst, helt enkelt. Och där blir jag faktiskt lite förvånad. KF planerar ju ett stort bostadsområde nu i Kungens kurva. Och vem kunde tro det för några år sedan att man skulle kunna bygga stad? Och gå gärna in om ni är intresserade, för att det är lite så här en, jag ska inte säga New York, men man planerar alltså kvalificerad höghöjdsbebyggelse, skyskraper liknande bebyggelse i flera kvarter. Kommer se helt fantastiskt ut. Vem kunde tro det för några år sedan? Och det ligger precis kant i kant med Gömmarens naturreservat, så ett perfekt läge. Så när spårvägen kommer sen så blir det en väldigt attraktiv plats. Det kunde man faktiskt inte tro. Så här ser jag, jag tog med en liten politisk bild faktiskt, det kan vara kul att veta. Idag så styrs ju kommunen av en koalition ledd av Moderaterna, får man väl säga. Största partiet är dock Socialdemokraterna. Det har varit den här koalitionen nu på tredje mandatperioden, så det är ett spännande valår som vi går in i. Så. Den här målbilden vill jag också nämna för er. Jag nämnde ju visionen tidigare. Men vi har jobbat fram en målbild för Huddinge kommun som är väldigt tydlig, som nu har varit på plats i flera år. Och den är också vägledande för det här arbetet. Och det tycker jag är kul. Nu kommer ju Toralf här snart gå in på detaljer kring hur vi har jobbat med legitimationerna. Men jag tycker att det är viktigt när man gör den här typen av satsningar att de passar in i en övergripande målbild. Att man förstår sammanhanget. Så att det finns en röd tråd hela tiden mellan det vi säger på övergripande nivå och det vi gör i praktiken sen. Så att det vill jag ändå säga, skicka med att det här är viktigt då. Sen bara avslutningsvis här. Vi har gjort en grej i Huddinge kommun här nu på senare tid som jag tycker är spännande. Vi har gift ihop två avdelningar. Vi har gift ihop IT-funktionen med kommunikationsfunktionen i kommunen. Så jag är alltså chef över både IT och kommunikation. Och kommunikation menar jag inte datakommunikation då, utan strategisk kommunikation, våra kommunikationskanaler. Och det här gör vi ju för att vi har så många saker tillsammans. Vi behöver få kundfokus både internt och externt. Vi behöver jobba med digitaliseringen. Och vi behöver göra massor med saker, massa smarta tjänster tillsammans. Och då har vi duktiga kommunikatörer som kan det här. Men vi behöver också duktiga IT-människor som vet vad som krävs för att få det att hända. Så att ja, vi är lite föregångare, ska jag säga. Det blir spännande att se hur det går. Så. Men ja, vi får se, jag får återkomma. Sista bilden här. Tänkte egentligen bara säga en sak. Det är lätt att stå och säga allt vad som är bra och så vidare. Men det är en sak som jag inte tycker är bra. Och det är, jag tycker att det är lite för mycket snack faktiskt på högre nivå när det gäller digitalisering i samhället. Nu har jag ingen nolltid kvar. Nolla. Nej, men jag skulle ändå vilja säga det. Jag tycker det är fantastiskt att vi sitter här. Det är konkret. Vi gör bra saker. Vi effektiviserar. Men jag tycker nog att både SKL, jag tycker sammanslutningen av kommuner i Stockholm, jag tycker på regeringsnivå och så vidare, så borde man kunna göra mer för att förenkla infrastrukturen för kommunerna. Mycket, mycket mer. Jag tycker inte att det är rimligt att vi sitter och uppfinner hjulet. Det kostar för mycket pengar. Vi har inte råd. Så det är ett uppdrag jag tar med mig framöver. Jag kommer driva det ganska hårt. Nu låter det lite positivt igen, tycker jag. Från Ardalan Shekarabi och så vidare. Men jag vill se att det händer någonting också. Så att, men vi gör vad vi kan. Så ni är hjältar här, tycker jag. Då är min tid där ute. Ja. Men tack för att ni lyssnade. Tack.